Blanka aktier. Vad innebär det? Hur kan man använda det? I den här videon kommer jag gå igenom pedagogiskt. Dels fenomenet, dels varför man kan göra detta. Hur man kan göra detta och hur du kan göra det konkret på Nordnet. Och Då börjar vi med vad är blankning? På samma logik som man kan köpa en aktie som stiger i pris och så kan man sälja det dyrt och tjäna pengar. Så kan man med blankning tjäna pengar på att aktier går ner i pris. Helt enkelt, du hittar aktier du tror inte kommer gå bra, kommer gå dåligt och med blankning kan du tjäna pengar på det. Blankning kan också heta att man kortar en aktie. Eller på engelska “short selling”. Och det här kan man göra i två steg. Vi börjar med steg ett. Man ska blanka en aktie. Först och främst hittar vi en aktie att blanka. Vi hittar en aktie som kostar 100 kronor idag. Vi tror inte alls på den här aktien. Vi tror att den här aktien kommer gå Neråt. Sen behöver vi någon som kan låna oss de här aktierna. Jag kommer komma till sen vem man kan låna av. Men för än så länge. Vi hittar någon som äger den här aktien som lånar ut sina aktier till oss. 50 stycken. När vi lånar någons aktie så säljer vi den på en gång på börsen. Uh, aktien kostar 100 kronor. Vi har lånat 50 stycken. Ja, det blir att vi får in 5000 kronor. Men det här var steg ett. Steg två det är att vi ser hur axeln går. Säg att axeln går ner. Det innebär att vi hade rätt. Istället för att den kostar 100 kronor kostar axeln nu 60 kronor. Men kommer ni ihåg att vi lånade någons aktier, 50 stycken? Det här är aktier vi lånat och måste lämna tillbaka. Så nu när det är dags att stänga vår blankning, då ska vi lämna tillbaka aktierna vi lånat. Så vi behöver köpa tillbaka dem. Och det var ju 50 stycken vi måste köpa tillbaka. Det innebär att det kommer att kosta oss 3000 kronor att köpa tillbaka aktierna vi lånade. Men om ni tänker efter. Vi sålde någonting för 5000. Vi lämnade det tillbaka för 3000 kronor. Det innebär att vi fick in 5000. Har börjat betala 3000. Vi har 2000 kronor i vinst. Det här är så man tjänar pengar på att blanka en aktie. Man säljer dyrt, köper tillbaka billigt. Så vem lånar man aktier av? Det kan vara du, jag, en fond. Eh, säg att det är Nvidia-aktien det rör sig om. Och eh, jag äger Nvidia-aktien. Jag kommer att behålla dem jättelänge. Eh, så att jag kan tänka mig att låna ut mina aktier på kort sikt. Men för att låna ut mina Nvidia-aktier, då vill jag ha någonting tillbaka. Jag lånar inte ut gratis. Och då kanske jag sätter en ränta på 10% per år. Vad nu aktien är värd, jag vill ha 10% av det. Oavsett om aktien går upp eller ner. På det här sättet får jag en extra avkastning av att bara ha en aktier Genom att låna ut då och då. Men som aktieägare som lånat ut sina aktier till en blankare, då vill jag vara säker på att jag kan få tillbaka mina pengar. Därför behöver en blankare ha en marginal. Ett marginalkonto. Säg att det är 10 000 kronor man har i marginal. Okej, okay, eh, blankaren har blankat någonting. Eh, 10 000 kronor ligger i marginal. och Nu ser det ut som att blankaren har fel. Aktien går upp i pris och blankaren ligger på minus 9000 kronor. Ja, nu kanske banken blir orolig och säger så här. Ah, men du har ju lånat någons aktier. Du, kan, eh, du ser ut att ha fel. Eh, snart har du ingen marginal kvar och eh, vi vill för säkerhets skull att du fyller på marginalkontot så att du har en marginal ifall du får ännu mer fel framöver. Ja men Då kanske blankaren måste fylla på marginalkontot. Och Då är man lite mer tryggare ifall det går fel. Och Om ni tänker efter lite grann. En aktie kan ju bara gå ner till noll. Man kan förlora max 100% på en aktie när man köper den. Men när man blankar, då kan man förlora oändligt med pengar. För aktier kan gå upp oändligt mycket i teorin. Och det innebär att jag kan behöva pumpa ut hur mycket marginal som helst. Göra hur mycket förlust som helst. Det finns ingen gräns. Så därför brukar man säga att blankning är mycket mer riskabelt. Ovanpå det. Är jag blankare så betalar jag ränta på blanka. Så för varje år som går, om inte aktien går varken upp eller ner, det gör ingenting, så kommer jag ändå förlora pengar för att jag har en ränta. Men om man äger en aktie, du förlorar inte pengar på att bara ha aktien där på plats. Kanske liksom skatt om man har det på ISK eller kapitalförsäkring. Men det är en annan fråga. Så viktigt att tänka på som blankare, det är väldigt mycket risk involverat. Men vad är det som man kan blanka? Vad är det man kan se på en aktie som gör att man tror att den ska gå ner? Eh, jag delar upp det i fyra olika kategorier. Det ena är rena bedrägerier. Det händer inte jätteofta, men när det händer så finns det ofta väldigt mycket pengar att tjäna för en blankare. Eh, Wirecard var en av de senaste i Tyskland. Och det kan vara att du ser att det är, en, det är ett bolag som tillverkar bilar. De säger att de levererar så här många bilar från sin fabrik. Och så kanske du står utanför fabriken och liksom klockar och räknar. Liksom hur många bilar lämnar de? Så märker du att, nej, alltså, det, jag har räknat fram att har lämnat 5 000 bilar från fabriken. Men de hävdar att det är 20 000. Och så avslöjar du det här bedrägeriet. Men innan du avslöjar för tidningarna att det finns ett bedrägeri, så blankar du aktien. Och när det kommer ut i tidningar, när alla pratar om att det är ett bedrägeri, då rasar aktien och du tjänar pengar som blankare. Eller så kan det vara fel pris på marknaden. Det kan vara något så enkelt som att det finns Telia och Tele2. Vi sätter att de är lika bra, men Telia värderas jättemycket högre än Tele2. Ja, då kan du köpa Tele2 som är lägre värderat och blanka Telia som är högre värderat i hopp om att de kommer justera sig. Och då tjänar du pengar. Eller så kan det vara att det är en katastrof som väntar. Säg att du investerar i en biltillverkare och så upptäcker du att men vänta nu lite. Snart kommer komma en annan biltillverkare som tillverkar självkörande bilar som är mycket bättre, som kommer ta hela marknadsandelarna. Ingen kommer vilja köpa bilar från det här bolaget jag investerar i. Ja, men det är kanske är en katastrof som kommer komma. Då säljer jag mina aktier och blankar den istället. Eller så kan det vara bara en hedge. Jag är orolig för börsen generellt. Jag vill se till att min portfölj inte tokrasar. När börserna rasar, ja, men då kan jag blanka hela börsen. och Det gör att ja, mina aktier går ner i pris när börsen kraschar. Men om jag blankar börsen så tjänar jag pengar på det. Så blir det som en krockkudde i portföljen. Men jag skulle säga av alla dessa så är nummer ett den viktigaste samhällsfunktionen för samhället. Många bedrägerier avslöjas tack vare blankare. Så det ska man vara tacksam för. Men hur kan du på riktigt Blanken aktie. Alltså konkret, hur gör man? Det finns olika sätt. Men ett sätt kan vara att man köper ett bärcertifikat. Bärcertifikat innebär att man tror att någonting ska gå ner och ofta har det en bestämd hävstång. Problemet är eh, dels en urholkningseffekt, dels att har man en stor hävstång då är det extremt hög risk. Och bärcertifikat, förutom att det är jättehög risk, lämpar sig dåligt att ha mer än en dag. Helst ska man ha det inom samma dag man handlar. Man köper och säljer intradag. Vill man ha någonting som man blankar över längre tid, och det är nog skulle jag säga det vanligaste om man hittar ett riktigt blankningscase, ja, men då lämpar sig kanske en mini future bättre också. Det är också ett komplicerat instrument, också med hög risk, men funkar lite annorlunda. Först och främst har de en hävstång. Den kan vara dock lägre än ett, Den kan vara högre än ett. Den är indikativ. Och för att blanka med Minifuture då går man in på ja, Minifuture på Nordnet. Trycker på Riktning och så väljer man Kort riktning. Kommer ni ihåg jag sa? Blankning kan heta att man kortar en aktie. Så kort betyder att man tror att någonting ska gå ner. Så klicka i där. Sen kan man söka på det man vill blanka. Säg att vi vill blanka Teliaaktien. Men då skriver vi Telia här, så kommer vi hit. Här finns det olika produkter jag kan välja mellan. Olika minifuture. Det som är viktigt att hålla koll på här, det skulle jag säga är stopploss. För ni kommer ihåg att man behöver en marginal. Och ifall man har fel, då måste man liksom fylla på marginalen och så vidare. Med minifuture funkar det så, men inte exakt. Så en minifuture har en stopploss. Och säg att vi vill ha det här instrumentet högst, näst högt upp då står det stopploss 40,28. Det innebär att Telia-aktien som just nu handlas till klart lägre än det, skulle vi ha fel och Telia-aktien skulle gå upp jättemycket. Och den skulle gå upp så pass mycket att den når 40,28. Då kommer den att knockas, Stopplossas. Den kommer att säljas automatiskt. Det här innebär att har du väldigt fel, det är inte så att du kan behålla det här instrumentet i all evighet, utan den kan tvångsäljas för dig. Är det så att axeln börjar närma sig din stopploss. Till att börja med så har du gjort en förlust då, en ordentlig förlust. Ja, men det du skulle kunna göra om du vill fortsätta blanka Telia, det är att du kan sälja av det här och köpa någonting med en högre stopplossnivå. Säg 128 kronor. Ja Då har marginal upp till 128. Och en sak till jag verkligen vill betona. De har en indikativ hävstång. Det innebär att den hävstången du köper på dig nu, det blir liksom den hävstången du kommer ha framöver. Sen om du skulle köpa vid ett senare tillfälle så kanske hävstången har ändrats till något annat. Men det du ska tänka på är att när du köper så finns det en indikativ hävstång. I ögonblicket du köper har du fått en hävstång och det är den som kommer gälla för dig ja, så länge du äger det här minifuturen. Värt att tänka på att ju högre hävstång du har, desto större risk är det. Desto större svängningar blir det upp och ner. Det var det om blankning. Nu har vi lärt oss vad det är, vad det används för och hur man kan göra det själv. Men kom ihåg, det här är komplicerade produkter. är extremt riskfyllt och är ingenting man ska göra om man är nybörjare. Utan det krävs verkligen att man läser på mycket innan man börjar blanka själv med instrument som MiniFuture till exempel. Och är det så att du vill läsa på mer om det så kan du gå in på Nordnet Academy. Där har vi delar dedikerade till till exempel MiniFuture eller för den delen certifikat och annat. Så in där, läs på ordentligt innan du själv agerar. Lycka till!